Det är lite för litet underlag för att bedriva McDonald's-verksamhet på, så vi har glädjen också att kunna välkomna 1 800 000 turister varje år till Gotland. Och där ungefär 50% av dem kommer under 8 veckor. Så det är en ganska kort men hektisk högvolymsperiod. Mitt bolag heter KSR Visby AB och jag har bedrivit verksamhet där sedan 2008. Och sedan 2015 så finns det ytterligare en restaurang, så jag har två verksamheter. Ytterligare fakta då i sammanhanget är att Gotland har, vi har bland de lägsta arbetslösheterna i Sverige. Och då förstår ni själva att den är ännu lägre under sommaren, vilket gör det lite komplicerat. Men eftersom jag har bedrivit verksamheten 2008 så funderade jag till Asims poäng många timmar på vad var problemet. Och jag förstod inte riktigt vad det var som var problemet. För att folk sa att det var svårt att hitta anställda. Jag hade inget problem med det i början överhuvudtaget. Och sen fick jag inte heller ihop ekvationen när Region Gotland och det offentliga säger att det finns ungefär 400 personer som är någonstans mellan skola och anställning. Och i den klumpen av människor så kan det också finnas människor som inte har fullt skolan och så vidare. Så det finns mycket människor som skulle kunna få ett jobb. Så jag fick inte ihop ekvationen överhuvudtaget. Men vad jag gjorde åt det då? Ja, jag gick emot strömmen ganska mycket, för många klarar av den här högvolymsperioden på Gotland genom att ta in arbetskraft från fastlandet, vilket jag inte förstod riktigt heller, eftersom då ska de ha en bostad och det finns problem med bostäder. Det finns inte lika mycket bostäder för alla turister som kommer och så vidare. Och så ska de jobba hos oss när vi har som mest att göra och betala skatt på Lidingö eller andra rika kommuner i Sverige. Jag förstod inte riktigt det, så jag bestämde mig väldigt tidigt för att jag anställer bara folk som är skrivna på Gotland. Och trots då den här låga arbetslösheten så är det inget problem att hitta folk för detta. Fram till dess att vi öppnar ytterligare en verksamhet 2015, det blir lite mer komplicerat. 2015, då hände ju någonting som alla vet, flyktingkris och så vidare. Så timingmässigt så var det bra på det sättet. Bra, förlåt, det var ett slarvigt uttryck. Men väl hitta människor så fick jag då en möjlighet att jobba tillsammans med Arbetsförmedlingen på Gotland med att anställa människor som inte var födda i Sverige. Det hade jag inte gjort innan, av den enkla anledningen att det fanns inte särskilt många människor som inte var födda i Sverige på Gotland faktiskt. Men sen fick vi då vår beskärda del av detta. Vi inledde också ett samarbete för att adressera ytterligare en sak parallellt med detta. Och det var att många svenska ungdomar hade större problem än vad de haft tidigare med psykisk ohälsa. Så de här två parallella spåren jobbade vi med tillsammans med Arbetsförmedlingen. Och det var viktigt för oss att jobba med båda sakerna parallellt för att skapa en bra och hållbar lösning med detta. Detta resulterade i att vi startade ett initiativ tillsammans med Arbetsförmedlingen. Och det fanns inga projektmedel eller något sånt i det, utan det var att jag arbetade tillsammans med en tjänsteman på Arbetsförmedlingen. För att de menade på att de hade svårt att nå ut till det privata näringslivet. Både vad gäller de medel som som vi skulle kunna använda för att underlätta för oss att anställa fler, men också för att få kontakter överhuvudtaget. Jag tyckte också det var konstigt, så vi inledde ett samarbete där jag anställde några människor som framförallt då handlade om psykisk ohälsa och fick väldigt, väldigt fina resultat av det. Och resultatet blev också då att jag tillsammans med Arbetsförmedlingen besökte andra näringslivs ja, inte organisationer, utan andra företag helt enkelt, för att berätta hur det här funkar, vilka fina resultat vi har fått och så vidare. Vilket då gav i resultat att bara på ett par månader så lyckades vi olika företagare på Gotland anställa ungefär 10 personer som enligt Arbetsförmedlingen stod väldigt långt ifrån arbetsmarknaden. Detta gav vi oss lite energi och vi skalade upp detta tillsammans och via den lokala företagarföreningen som heter Tillväxt Gotland så ansökte vi då om ett EU-finansierat projekt under några år som resulterade i att vi kunde anställa 60 personer i den här kategorin. Och då ska jag säga att då är det både folk som inte är födda i Sverige men också svenska ungdomar som led av någon form av psykisk ohälsa. Och det var i många företag. Så att genom att några gick i bräschen så var det mycket enklare att få fler att haka på. Så vi fick en väldigt bred och bra lösning i detta och skapade därmed ännu lägre arbetslöshet, vilket i sammanhanget då kanske kan vara bra. En viktig part i det här projektet var polisen.
som menar på att detta kan vara den mest brottsförebyggande åtgärden som vi tillsammans kan göra på vår lilla lokala marknad. Conny Johansson som vår kommunpolis heter menade på att om inte vi gör någonting nu här, men i nuläget vi har, så har vi snart samma problematik som på fastlandet. Och det var så han redan 2015, och han hade rätt då, och han skulle ha rätt om han sa det idag också. Och vi har klart oss väldigt, väldigt, väldigt bra. Vi skapade ett koncept som byggde på att det är den här sysslolösheten som skapar mycket av problemen vi upplever, och den ska vi då bota med sysselsättning. Det här projektet är avslutat med de här fina resultaten, men vi har ju jättemycket energi att försöka jobba vidare med de här frågorna och har startat ett nytt projekt då under ledning av Region Gotland. Så det har blivit ett näringslivsdrivet initiativ som blev till ett näringslivsdrivet projekt. Det är nu ett större samverkansprojekt även med det offentliga tillsammans med Region Gotland, vilket känns fantastiskt bra för att adressera samma typ av problematik. Vad var det som skapade de här resultaten då? Vilka framgångsfaktorer såg vi? Ja, framförallt så tittade vi på problemen tillsammans, vilket skapade energi. Så vi faktiskt kunde se möjligheter framför problem. Jag skulle vilja säga att det absolut viktigaste vi gjorde, det var att vi tillsammans förändrade synen på praktik. Jag vet inte om det är ett verktyg som används i de andra nordiska länderna, men i Sverige var det väldigt vanligt att jo, det är viktigt att du ska gå på en praktik. Och det ska du göra i 2-3 månader, och då får du ytterligare erfarenhet. De människorna som jag träffade som då skulle göra praktik, de såg ju bara en sak framför sig. Om 2-3 månader ska jag göra något annat. Så tillsammans ändrade vi det synsättet. För jag förstod inte heller varför ska jag lägga ner 2-3 månader av min och mina kollegors tid på något som sen ska gå ut genom den dörren någon annanstans. Skapa väldigt dåliga vanor. Så istället var vi supertydliga med att du ska absolut göra de här 2-3 månaders praktik så som systemet är uppbyggt. Men sen ska du få ett jobb. Och det var det som vi då lanserade, pratade med fler och fler företagare om och skapade sådana positiva resultat. Det var en väldigt stort paradigmskifte för oss. Och det blev också så att vi gjorde detta genom att vi delade bilden mellan den som ska anställas, den som ska anställa och samhället i stort. Så att vi är överens om att detta är planen. Många gånger tidigare så var det så här, men du vet min handläggare på Arbetsförmedlingen, han eller hon säger så här, och min psykolog säger detta, och pappa säger det, och bla bla bla. Och så kommer jag av förväntningar som arbetsgivare. Vi satt oss vid samma bord och kalibrerade vilka förväntningar som behöver uppnås för att det här ska bli ett jobb om 2-3 månader. Och då skulle jag kunna, om jag hade mer tid, dela många härliga exempel, men väljer att dela med mig av ett. Och det var den första, det var vår pilot kan man säga. En kille, och jag kan faktiskt säga att han heter Filip i det här sammanhanget. Han sa upp sig varje dag, vill jag påstå, första 2 veckorna. Innan vi kunde gå tillbaka och säga det. Jo men Filip, för så här har det varit innan, hans erfarenhet var att nu ser jag upp mig. Då kommer en jättetrevlig handläggare och säger så här. Okej Filip, det funkar inte den här gången heller. Låt oss försöka hitta någon ny praktik åt dig så ska vi se hur det går nästa gång. Det går ju inte. Så istället då tog vi reda på vad var problemet, gjorde en bättre analys, korrigerade de orsakerna till problemet. Om det nu handlade om vad någon hade sagt eller vilka arbetstider det handlade om eller vad det kunde vara. Och skapade en plan som gjorde att Filip jobbade hos mig i 5 år och avslutade som arbetsledare i mitt företag. Och det är utifrån det konceptet då som vi har spunnit vidare för att skapa mer möjligheter åt fler helt enkelt. Alla måste säga samma sak. Och att vi är tydliga med att vi måste kämpa tillsammans. Vi ska ha ett jobb. Jobb kan vara jobbigt. Men vi kan inte bli framgångsrika med att hoppa från tuva till tuva och tro att det blir bättre någon annanstans. Pratar vi fort nu Camilla? Det går ganska bra. Jag är färdig snart. Nuläget i mitt företag, bara för att avsluta det hela. Vi är drygt 100 anställda året runt. Varav 45 stycken ungefär jobbar halvtid eller mer. Sen gör turistsäsongen resten så att säga. 13 stycken av mina 100 är födda någon annanstans än i Sverige. Och de har vi då anställt i samarbete med Arbetsförmedlingen eller via det här projektet Alla behövs på Gotland. Det har sagts tidigare, Anna berättade att det var en av framgångsfaktorerna också. Jag delar den bilden. Att den här gruppen har absolut högst närvaro. Och de är som mest lojala och arbetar mest när det som mest behövs. Och vi kan då omsätta mer på en timme på sommaren än vad vi gör på dygn på vintern.
Så då behöver man folk som jobbar när det behövs som mest utifrån hur vår säsong ser ut. Fyra personer har utvecklats på en nivå så de idag är arbetsledare med motsvarande villkor som alla andra arbetsledare har i mitt företag, där vi jobbar mot en prestationsbaserad bonus. Och det är inte så höga mål så att man inte når den, för det skulle vara demoraliserande, utan det kommer vi nå och det innebär att man får en extra månadslön per år som arbetsledare. Det skapar också lojalitet på ett jättebra sätt. Och sen tycker jag, min sista punkt, tycker jag kanske den som är bäst av allt. Två av dem som började jobba hos oss kunde ju inte ett ord svenska. Då är det ju daglig verksamhet. Gurka, tomat, stekspade, grill och så vidare. Men när de hade jobbat 2, 3 eller 4 år, jag kommer inte ihåg exakt vad det var, så berättade de att nu ska jag fullfölja min dröm. Och den drömmen hade jag inte innan jag kom till Sverige. Den drömmen har jag skapat här. För jag förstår att här finns det möjligheter. Bara jag kan svenska så ska jag utbilda mig inom vårdyrket. Och det, så det är en bra beskrivning på att man kan välja att stanna precis hur länge man vill. Men det skapar också möjligheter att sen kunna göra mer när du blir en del av det svenska samhället. Tack.